hoppas att allting är bra med er. Idag så tänkte jag göra en video där jag svarar på rykten om mig själv. Och jag tänker ganska länge, är det värt att göra den här videon? Blir det konstigt? Blir det liksom ännu mer? För att jag tycker så här, rykten är ingenting bra. Enligt mig själv, jag har typ fått för det. Konstigt att det alltid blir som när jag ska spela in. Det är alltid någonting som händer och det är alltid någon som skickar någonting. Skitsamma, ni vet vad det här är. Ni har skickat rykten till mig som ni har hört. Eller jag fattar ju att väldigt mycket har nog folk också kommit på. För att se vad jag svarar på det. Men i alla fall, rykten om mig. Så here we go, nu kör vi. Ja, och jag har tagit, eller jag tycker själv att jag har tagit ganska grova rykten. Som jag ska få svar på. Lite så här grillning. Men, okej. Number one. Jag har hört att du är lite av en bitch mot det du inte känner. Och jag skulle nog säga att det är både sant och falskt. För att jag ska förklara. Jag är absolut inte en bitch. Jag försöker alltid oftast vara väldigt trevlig. Mot alla, alltså verkligen. Jag hejar alltid och så. Men jag tror att man kan få det intrycket av mig just för att jag har ganska hårt ansiktsuttryck. Bara om jag går på stan eller om jag går eller så, så är jag väldigt så fokuserad och ser väldigt allvarlig ut. Jag får oftast höra det att jag trodde det här om dig innan jag fick lära känna dig. Så har man fått en ändrad uppfattning. Så det är någonting jag måste tänka på. Men ja, det är sån jag är liksom. Jag skulle ju aldrig någonsin, om någon kommer fram och pratar med mig eller om jag ställer, så är jag otrevlig. Absolut inte. Men jag ser väldigt så fokuserad och allvarlig ut i mitt ansiktsuttryck och blick. Så det är både sant och falskt. Jag tycker väl bara att människor inte ska ta för förhastade slutsatser helt enkelt. Hur man är som person. Så det är mitt svar på det ryktet. Nummer två. Att Kevin bara var tillsammans med dig för dina pengar. Och nej, jag tror faktiskt inte det. Eller jag vet snarare. Jag ser inte, alltså jag känner Kevin väldigt bra, han känner mig väldigt bra. Jag tror inte att man är med varandra nästan ett år på grund av någons pengar. Och jag vet att när jag tog det här beslutet så blev han väldigt, väldigt, väldigt ledsen. Och jag tycker att en människa som bara är med någon på grund av bara en specifik sak hade liksom inte visat de känslorna på det sättet. Så det skulle jag säga är bullshit. Hoppas jag. Nummer tre. Jag har hört att dina föräldrar köper allt du pekar på som hästar och så vidare. Och det var faktiskt väldigt mycket av just den här typen av påstående ska man säga då. Och det är verkligen falskt. För att jag bekostar hela min sport själv. Mina föräldrar har köpt en ponny till mig när jag var alltså yngre. Alltså mina föräldrar är vanliga arbetare. Det är väl jag också på så sätt. Men jag bekostar allting. Alltså stallhyra, tävlingar, mina hästar. Sen har jag sponsorer som hjälper till mig med andra kostnader som underlättar för mig. Men de större summorna betalar jag helt själv och har gjort sen jag startade mitt företag. Så det är falskt. Okej, nummer fyra. En fråga som också kom väldigt mycket och då tänkte jag att jag får väl svara på det här ryktet då. Du och Clara Hammarström började bråka om vilken serie som är bäst under Falsterbo, haha. Nej, det är också falskt. Vi blev ovänner, det ska vi ärligt säga. Men det var inte på grund av den anledningen, utan det var en annan anledning. Och det tycker jag inte känns fine att häva ut med här på YouTube i en film. Men vi kom inte överens helt enkelt. Och det är tråkigt, men så för va? Nummer fem. Du ska inte... nej. Rätt väl. Du är självisk, var nummer fem. Nej. Alltså jag ser... Alltså många tycker att, att vara självisk är väldigt dåligt. Och det kan man hålla med om. Jag hatar till exempel snåla människor. Det är inget som attraherar mig speciellt mycket. Men jag tycker inte det är dåligt att vara självisk. Alltså liksom mot sig själv. Att man...
att man värderar sin egen tid och sina egna pengar och liksom är noggrann med det. Förstår ni vad jag menar? Så jag vet inte. Det kanske är sant. Nummer 6. Det är så här. Jag har hört att du inte ska flytta till Lekon, men du skrev ju det. Men du skrev det för att du skulle få uppmärksamhet. Och det är också falskt. Det skulle ju vara väldigt pinsamt för mig att skriva ut massa saker mot ett rätt så väl bekänt team. Och sitta och ljuga om det liksom, tänker jag. Så att nej, det var bestämt att jag skulle flytta. Vi gjorde ett muntligt avtal i Falsterbo då vi hade vårt andra möte. Sen har jag haft kontakt under längs tidens gång liksom, men så har det bara inte, alltså jag har haft mycket och de har haft mycket, och så har det bara blivit att det runnit ut lite i sanden och jag fick lite så här kalla fötter på grund av en annan anledning. Men i alla fall, nej, det är falskt. Jag skrev inte det för att få uppmärksamhet. No. Yes. Next one. Är ni beredda? Jag har hört av väldigt många att du fortfarande gillar Lance. Nej, det gör jag inte. Sen så var det också ett annat rykte. Ja. Du har legat med 50 killar. Och nej, det är också falskt. Jag har inte legat med 50 killar. Jag har inte räknat, men det är absolut inte 50. Jag tror inte att det är 20. Jag är ingen tjej som pippar runt, faktiskt. Och här var också några stycken som kom. Och jag förstår väl varför. Jag har hört att du skriver skit om SRSFO, jag vet inte, det är hon som har skrivit fel, men jag förstår vad du menar. Och det var därför du inte blev uttagen till landslaget. Och både sant och falskt skulle jag säga, för jag skrev inte skit, utan jag skrev ur min synpunkt hur jag upplevde det. Där händelsen hände i Hagen. Jag tyckte inte att jag blev rätt behandlad och jag pekade inte ut någon person. Det var ingen annan som förstod vad jag menar förutom jag själv och personen i fråga. Men det ledde väl till då att det blev mycket irritation och vi blev oense, och därav blev jag inte uttagen till landslaget eller EM som det var då. Men jag skulle uppskatta om vi inte pratar om det här mer, utan nu har väl jag att säga mitt, och jag har gjort det ganska många gånger. Jag skäms inte för att prata om det, men jag tycker att det är lite uttjatat. Jag har gått vidare nu och kör min satsning på egen hand och mår fett bra av det, så vi släpper det. Jag har hört att du inte gillar svenska killar. Är det sant? Jag har absolut inget emot svenska killar. Va? Nej, jag har inte. Men däremot om man ser typ attraktionsmässigt och utseendemässigt, så har jag alltid gått öga för killar med lika mörkare toner. Så jag tycker att det är jättefint. Men sen är jag också, jag fastnar väldigt mycket för personlighet, och det är ändå det slutändan som jag faller för. Så att det är väl falskt också, så som påståendet var skrivet. Jag hör att du alltid försöker att vara snygg. Jag tror inte berätta, men är det så? Nej. Alltså, hur försöker man vara snygg? Jag vet inte riktigt. Det är klart, jag är väldigt mån om mitt utseende, och jag sminkar mig och jag fixar mitt hår och jag är noggrann med min hy och jadjada, men jag går också 90% osminkad, och men jag vet inte ens om det har med saken att göra av att man, om att man försöker vara snygg. Alltså jag är väldigt så, jag är väldigt naturlig och jag försöker att gå efter det. Så jag vet inte, men absolut, jag gillar att känna mig fin. Jag kan liksom bli på dåligt humör och en sämre version av mig själv om jag känner mig obekväm eller inte fin liksom. Så jag vet inte riktigt. Jag har hört att du är svår att komma nära in på. Och det skulle jag nog säga är sant. För jag är... alla människor jag träffar, tjejer, killar, vuxna, whatever, så har jag verkligen den muren som man får slå sig igenom innan man lär känna mig på djupet. Så det skulle jag verkligen säga är sant. För jag brukar nästan nog beskriva mig som människa själv, att jag är väldigt svår att komma nära in på. Okej, då kör vi sista frågan. Är ni beredda? Din familj är väldigt frispråkiga och säger vad ni tycker. Och det skulle också säga sant, för det är vi, speciellt jag. Men alla i vår familj är väldigt så, vi backar inte för att gå efter alla andra eller säga någonting som låter bra just i rummet, utan vi
vi och jag säger vad vi tycker och vi har en väldigt stor rättvisepatos. Säger man så? Rättvisepatos? Ja, jag tror det. Det har vi. Och ja, jag tycker att det är bra. Jag tycker att det är en sjukt bra egenskap, men jag tror att det kan sticka många i ögonen. Men som sagt, det är vi. Så det är sant. Så, jag hoppas att ni tyckte den här videon var lite intressant. Om ni har fler frågor så kan ni egentligen skriva det här, så kan jag försöka besvara dem i kommentarsfältet. Jag går alltid igenom dem och försöker likea så mycket som möjligt. Yes. Tack för att ni skickade in rykten, så att nu har jag äntligen fått besvara dem. Gilla, kommentera och glöm inte att prenumerera. Prenumerera.